Välkomna till Kungsbacka kommuns pressträff med anledning av pandemin. Jag heter Marie Kullberg och kommer leda er igenom den här pressträffen. Idag kommer vi att prata om alternativa studentfiranden under den pågående pandemin. Inledningsvis kommer ni att få lyssna till Kungsbacka kommuns gymnasiechef Amra Salihovic som berättar om hur studentfirandet kommer att se ut på kommunens gymnasieskolor. Därefter får ni lyssna till Maria Sjödin, rektor på Praktiska gymnasiet, Kristel Dahlin, rektor på LBS Kreativa gymnasiet, Pernilla Haverstal, skolchef på Sveriges ridgymnasie och Håkan Stenström, rektor på Drottning Blankas gymnasieskola. De kommer att berätta om alternativa studentfiranden på sina skolor. Även elever kommer att berätta om sina tankar kring årets student och hur de har varit delaktiga i planeringen. Ni kommer att få lyssna till elevrepresentanter från Aranäs gymnasiet, Beda Hallbergs gymnasie och Elof Lindels gymnasie. Efter alla talarna kommer vi ha tid för frågor och era frågor ställer ni i chatten. Det är också i chatten som ni bokar enskilda intervjuer. Och med det lämnar jag över till Amra Salihovic, gymnasiechef i Kungsbacka kommun. Varsågod. Tack så mycket Marie. Amra Salihovic heter jag och är då gymnasiechef för Kungsbacka kommuns gymnasieskolor. Och precis som Marie inledde med att säga här så innefattar ju det då Aranäs gymnasiet, Elof Lindels gymnasium och Beda Hallbergs gymnasium. Och vi har i år känt att våra studenter har gjort väldigt, väldigt stora uppoffringar. Det här är ju elever som har gjort cirka hälften av sin skolgång på distans eller delvis distans. Och ganska snabbt så satte vi igång våra kreativa hjärnor inom min ledningsgrupp och försökte hitta sätt att faktiskt göra så att de inte ska behöva kompromissa för mycket med sitt studentfirande också. Vi vill gärna ge våra studenter, cirka 1000 elever har vi i år som ska ta studenten. Så det kommer vara en häftig upplevelse att få vara med om och sparka ut dem. Kort sammanfattat kommer vårt upplägg inom Kungsbacka kommuns gymnasieskolor se ut som så att våra klasser eller vår student kommer spridas ut egentligen på flera dagar under vecka 22, det är första veckan i juni. Och när våra elever släpps in i skolorna så kommer det ske separat och man kommer ha gott om tid att förflytta sig till anvisade rum. Och i de rummen så kommer man få en stund med sin klass. Hur den stunden ser ut är ju väldigt mycket upp till varje klass att bestämma själva. Men vi kommer se till att de får en festlig corona-anpassad trerätters måltid som de kan avnjuta tillsammans. Och få en liten härlig stund, sista stund kanske då, tillsammans innan de ska sparkas ut. Därefter så kommer det bli då separata utspring och vi har ungefär 45 minuter emellan varje klass då, som man springer ut klassvis. Och väl ute så kommer man komma ut till sina anhöriga som kommer få bli anvisade till rutor då, som vi har ritat upp inom vårt skolområde och utanför skolan. Och det kommer vara begränsat antal anhöriga som våra studenter kommer få bjuda in. Då, så det handlar om max 2 anhöriga per student. Och det känns ju lite blandat såklart. Vi skulle ju gärna vilja bjuda in fler. Men utifrån det rådande läget så tror vi ändå att det finns en förståelse för att det inte går. Så att vi försöker göra detta ändå trevligt, festligt men så smittsäkert som möjligt helt enkelt. Och det är också det som gör att det personliga ansvaret blir oerhört viktigt för hur väl vi lyckas med detta förstås. Det gäller ju att man förflyttar sig ganska snabbt ändå. Och det gäller ju att man följer de anvisningarna och instruktionerna som vi kommer skicka ut. Och det gäller ju också då att man inte bjuder in för många anhöriga som liksom samlas runt omkring. För då kommer det bidra till att skapa trängsel och då kan vi helt plötsligt inte garantera att det blir en coronasäkrad utspark. Jag tror jag stannar där så får vi se om det kommer finnas fler frågor. Tack för mig.
Tack så mycket, Amra. Då går vi vidare till Maria Sjödin, rektor på Praktiska gymnasiet. Ja, hej. Tack så mycket. Maria Sjödin heter jag då som sagt och är rektor på Praktiska gymnasiet Kungsbacka. Jätteroligt att vara här. Vi vet ju i dagsläget inte riktigt hur det kommer se ut. Vi kan ju ana hur det ser ut, men vi har inget slutgiltigt besked idag exakt om hur det kommer se ut. Jag tycker det är jättebra att vi har ett samarbete tillsammans allihopa här, gymnasieskolor i Kungsbacka kommun, så att eleverna får så lika studentfirande som möjligt. Tycker jag känns jättebra. Vi har ju 36 studenter som går ut i år, så det är lite skillnad från kommunernas skolor. Och det ska bli så roligt. Och vi har då i samråd med eleverna tagit fram två alternativ som vi sitter och, ja men de här kan vi fundera på. Och det ena är då att vi har en studentlunch tillsammans, precis som vanligt, och firar, alla får träffas och så vidare. Och i detta alternativet så har vi inget utspring inplanerat faktiskt. Så gjorde vi förra året och det funkade också väldigt väl, och då var ju prioriteringen att alla elever skulle få träffas samtidigt och säga hej då. Det andra alternativet är att och givetvis har ett utspring till den här lunchen. Vi har även pratat om att kanske ha en middag några dagar tidigare. Men vi för samtal hela tiden med eleverna. För vi vill ha dem delaktiga så att de är lika nöjda som vi är. Och känner sig trygga i det här. Och att vårdnadshavarna är trygga också. Som sagt, vi vet inte hur det kommer se ut. Jag vet inte. Det jag vet är att vi alla här och på skolan kommer göra allt vi kan för att det här ska bli en jättefin och minnesvärd dag för våra elever. Det vet jag. Mer information kommer ju komma när vi börjar närma oss ytterligare. Tack så mycket. Tack för det, Maria. Då går vi över till Christel Dahlin, rektor på LBS Kreativa gymnasie. Hej! Ja, jag heter Christel Dahlin och är rektor vid LBS Kreativa gymnasiet. Precis som på Praktiska gymnasiet så har vi betydligt färre studenter än vad de kommunala gymnasieskolorna har. I år så har vi 25 studenter som vi ska springa ut med, och det gör ju att vi behöver inte sprida ut våran student på flera dagar, utan vi kommer hålla oss till den 4 juni som ju är det datumet som var satt från början om vi inte hade hamnat i det här läget. Vi har två stycken klasser, en estetklass och en teknikklass som vi ska sparka ut, och det kommer vi göra efter att de har haft en gemensam lunch, en sittning inne på skolan med en festlig måltid och chans att få säga hej då till varandra ordentligt. Utspringet kommer att ske ungefär från klockan 12.30 och framåt, då vi ju även samsas med Drottning Blankas gymnasieskola som Håkan kommer att berätta mer om alldeles strax. Precis som de kommunala skolorna så kommer vi begränsa det så att studenterna får ha med sig max två stycken gäster per person som får vänta utanför skolan. Och det är såklart viktigt att alla förstår att man behöver hålla sig till det för att det ska kunna anordnas på ett smittsäkert sätt. Vi gjorde detta förra året och det fungerade alldeles utmärkt, så vi hoppas att det blir precis lika bra i år. Sen mer arrangemang under dagen med exakt vad som händer och vilken klass som springer ut först och allt det där som studenterna undrar över, det har jag en dialog med min studentkommitté. Så att mer exakta tider då kommer jag återkomma till när det närmar sig lite. Men vi ser fram emot att få släppa ut de här studenterna som ju precis som Amra sa har haft otroligt mycket distans och växelvis distans. Så att de är ju väl värda ett riktigt firande på bästa sätt som vi kan ge dem helt enkelt. Så, tack så mycket. Tack Christel. Då går vi vidare till Pernilla Haverstal, skolchef på Sveriges ridgymnasie. Ja, tack så mycket. Jag
Jag representerar alltså Sveriges ridgymnasium i Kungsbacka. Jag heter Pernilla Haverstad och jobbar som skolchef. Vi har en avgångsklass från SRG med 24 elever. Och tidigare år så har vi haft utspring tillsammans med Elof Lindels skola. Men precis som föregående år så kommer vi i år att planera för ett mindre firande på vår skola på Höglanda. Det kommer bli fredagen den 4 juni. Och detaljerna för dagen planerar vi tillsammans med våra elever. Så att vi kommer presentera ett närmare program lite längre fram här. Både naturligtvis till våra elever och på vår hemsida. Och vi följer också här tillsammans med mina kollegor här hur de andra skolorna kommer att göra. Och till exempel då gällande hur många anhöriga som kan vara med. Men vi hoppas ju på en trevlig student anpassad efter de förutsättningarna som råder. Tack så mycket. Tack Pernilla. Då går vi vidare till Håkan Stenström som är rektor på Drottning Blankas gymnasieskola. Varsågod. Tack så mycket. Håkan Stenström heter alltså jag och jag är rektor för Drottning Blankas gymnasieskola i Kungsbacka. Vi har flest elever av de lite mindre skolorna, men vi har ändå bara inom situationstecken 66 studenter som tar studenten i år. Vi har elever på samhäll, ekonomiprogrammet och hantverksprogrammet. De här 66 eleverna går i fyra olika klasser och vi strävar ju efter att skapa ett så ansvarsfullt och samtidigt glädjefullt studentfirande som möjligt för våra elever. Så precis som övriga rektorer och skolchefer här så kommer vi att ha ett klassvis utspring. Där vi släpper ut våra elever till två anhöriga per elev på i anslutning då till Lindens torg här i centrala Kungsbacka. Och jag har en tät dialog med mina elevrepresentanter för att dagen ska bli så lyckad och så minnesvärd som möjligt. Det är ju precis som alla andra har konstaterat här. En stor dag i en ungdomsliv att få ta studenten. Och jag strävar efter att kunna göra ett så glädjefullt och säkert studentfirande som möjligt. Så att det blir en bra dag för våra elever som jag har upplevt en minst sagt annorlunda studietid här på gymnasietid. Så att jag ser fram emot dagen. Det blir den 4 juni även för Drottning Blanka. Och vi ser fram emot att kunna göra detta på ett bra sätt. Tack. Tack så mycket Håkan. Då går vi över till våra elevrepresentanter från Aranäs gymnasiet, Beda Hallbergs gymnasie och från Elof Lindels gymnasie. Och där kommer vi få träffa Ebba, Oliver och Saga. Varsågoda. Ja, tack så mycket. Jag heter Ebba Wellegård och går på Aranäs gymnasiet och tänkte prata lite om så här, känslorna inför studenten. Det är klart jättetråkigt att vi inte får någon ordentlig student. Vi såg ju 01:orna förra året och var väl lite naiva i att tänka att vi kanske skulle kunna få liksom, någonting mer. Men ja, med tanke på det rådande smittläget så verkar det inte bli så. Och det var väl lite besviken över. Studenten är ju det man ser fram emot från och med att man börjar skolan i 6-årsåldern typ. Alltså det är en sån stor sak i Sverige och det är så mycket traditioner. Och det här med så här stora publikhav och musikelevernas konsert på Aranäs med de andra treorna. Och ja, det är mycket som man missar. Men samtidigt har jag inte träffat någon som inte har förståelse för varför det blir som det blir. Vi har ju ändå levt den här pandemin i över ett år nu och är ganska väl medvetna om det här viruset. Så jag tror att en väldigt övervägande majoritet förstår varför firandet blir som det blir. Och vi är nog ändå väldigt tacksamma för att kommunen och skolorna här gör så mycket för att vi ska få ett så bra firande som möjligt.
och att vi ska få en så bra dag som möjligt med så mycket roligt som möjligt. För till exempel förra året så var det vissa skolor i Sverige som inte fick ha någon student överhuvudtaget. Så att vi ens får ha det är jätteroligt. Så att vi är nog väldigt tacksamma och liksom förstår varför det ser ut som det gör. Och sen har vi säkert också klasser som kanske hittar på liksom med små egna firanden utomhus. Man kanske har någon picknick eller någonting. Så man försöker ändå göra det bästa av situationen utifrån de omständigheter som finns. Saga. Hej, jag heter Saga Sanifist. Jag går på Elof Lindelfs gymnasium där jag även är med i skolans elevkår som ordförande. Och vi i elevkåren jobbar ju alltså redan sedan pandemin startade då med att alla skulle fortsätta trivas under sin gymnasietid även om den skedde då hemma. Och vi har ju då jobbat mycket med traditioner under alla år och nu det senaste har det blivit svårt att utföra våra vanliga traditioner typ hockeymatch och fotbollsmatch och sånt. Så nu letar vi ju konstant efter ersättningar för dem. Typ vi planerar att ha kanske en dag där eleverna får möjligheten att spela golf tillsammans. Men då att man går i olika mindre grupper och spelar golf. Men att det blir ingen tävling då utan mer en sammanhållningsdag typ. Och kolla på andra alternativ som typ paddelarenorna är ju fortfarande öppna så man kan göra något där eller lite annat. Där det inte är samma publik och samma skala människor. Och vi i elevkåren ser också, vi får ju höra ganska mycket av skolans elever. Det är många som hör av sig till oss och är besvikna och man är inte alltid nöjd med alla val som sker. Att alla utbildningsordningar och sånt, det är alltid någon som kommer vara missnöjd. Men i det stora hela är nog vi alla väldigt tacksamma över att vi ens får en student. Och i den här skalan, att man ens får ta med sig två anhöriga är ju stort bara det. Och ja, vi är väl generellt tacksamma över att det blir som det blir. Hej, mitt namn är Oliver Karlbo och jag går på Beda Hallbergs gymnasium. Vi i vår klass har varit väldigt delaktiga med både lärare och skolledningen med läget nu med studenter. Och jag har pratat mycket med dem och sånt, fått mycket bra information. Vi själva i klassen har också varit väldigt delaktiga med att försöka hitta på något själva och göra under studenten nu när det inte finns så mycket att göra. Och vi har alla i klassen har tillsammans varit med och planerat. Och vi har sett till så att alla får vara delaktiga och komma med sina tankar och idéer om hur, vad vi ska göra. Och vi har sett till att försöka anpassa det så att det stämmer med de reglerna som regeringen har sagt att det är coronaanpassat. Ja, tack för mig. Tack så mycket Ebba, Saga och Oliver. Då ska vi gå över och se om vi har fått in några frågor. Och just nu har vi inga frågor ställda. Då avslutar vi den här sändningen från oss och nästa pressträff är 12 maj klockan 10.00. Fortsätt och håll dig uppdaterad om läget och som alltid så hittar du den senaste bekräftade informationen från oss på kungsbacka.se. Tack för oss.